sträng. En röst på en skiva som alla hör, det kan väl inte jag rå för. Här, den här väskan, här är mitt hem. Den här sover jag nästan som en kramnalle. Så har jag gjort en innovation. Jag har satt en snara här, sytt in en snara. Så den här svetthandduken hänger utanför min väska hela tiden och håller sig torr. Jag är riktigt jävla stolt över den här innovationen. En röst på en skiva som alla hör, det kan väl inte jag rå för. Här står det en jävla massa sopbilar som inte kan jobba. Den här bron här är avstängd. Vi ska gå över den. Vatten, vatten, vatten. Jag har kommit ner till vattnet här. Ska vi se hur vi kan ta oss förbi. Vissa bussar med stora hjul kan köra. Jaha, då har man då kommit fram till den här översvämningen. Vad fan. Där är de ute och paddlar i något jävla badkar. Vi ska försöka ta oss igenom det här på något sätt. Men fan, det verkar vara skrevhögt. Och det vill jag ju slippa bli blöt om pungen. Ja, då står jag i vattnet. Ska vi se hur långt jag kan gå. Det här är alltså en stor huvudled som går igenom Bangkok. Nu har taxibilarna ersatts av gummibåtar. Här kommer en taxisnubbe till. Nu är vi ett gäng här som ska trotsa vattenmassorna. Det är ungefär knähögt där. Dit bort. Till den där bron ska vi försöka gå. Det är faktiskt lite mysigt. Och det tycker alla. Alla som går här tycker att det är lite mysigt. Man kommer ju bli ren om fötterna i alla fall. Och här kommer polisen. Det är något jävla hår här. Man kliver ner i, då blir man blöt. Men de där lokalinfödingarna vet nog var de går någonstans. Jag har ingen aning.
Så här gäller det att hänga på strömmen. Vad? Ski. Ski? Ja, insåg vi den. Jaha, då är man på torra land igen. Upp för en ny bro. Ja. Sir, sorry, you cannot walk. I cannot walk? So that, yes, you have to walk. Ah, you mean... Go set. Stop over there? Yeah. I can't walk? No, upstairs. No. Now, yes, you can. I have to walk this way? Yeah. Oh, same me. Captain. Jag gick inte att gå där uppe. Jag får följa med mina ledsagare en bit till. Men fan, nu går man ju på torra land. Kolla hur jag ser ut. Oj. Vatten överallt. Men det är bara i knähögt där. Och det är ju hanterbart. Can I walk this way and round and back? Around, yeah, back. Oh, okay, that is fine. Yeah. This way. How could I? Bye. Nu ska vi gå parallellt med floden. 2-3 kilometer ungefär. Och sen över den andra stora bron. Jag kommer att sova gott i natt. Oh, fan, det är lite... Det är lite slipprigt kan det vara. Man får gå försiktigt, annars ramlar man på rumpan. Nu har jag fått en rumpa framför mig och följa efter. Det underlättar ju orienteringen. Titta här kommer det en båt på en av Bangkoks mest trafikerade farleder. Inte en bil, inte en motorbike. En och annan båt kan man se. Savarikap. Taxibåt med motor på. Och hela det här området är ett jättestort. Det här går vägar ovanpå. Hur många filer som helst. Och här nere också på andra sidan där. Nu är det ingen trafik. Jätteskönt. Och vattnet. Det är ju liksom så här 27 grader. Det är faktiskt jävligt skönt att det inte är någon trafik. Det här besvärliga med vattnet. Det övervägs med råge att man slipper trafiken. Här står en taxilastbil. Jag gissar att han har fått vatten i förgasaren. Nu har jag gått, jag vet inte, flera kilometer. Jag har inte sett en enda utlänning, men däremot har jag sett en och annan båt. Taxibåtar. Det är för de som inte vill bli blöta i fötterna. Ja, nu är vi på torra land igen. Där är en annan uppfart och massor av bilar parkerade. Sen har marknadsplatsen flyttat sig till en trafikpuckel. Nu går vi vidare. Vi ser vad som händer.
ett buddhisttempel. Den här väderleken är som gjord för meditation. Det är precis knäpptyst där inne. Det ser ut att vara mycket vatten så, men det är ju inte. Det är knädjupt knappt det. Det ser man ju inte när man tittar så här från ytan. Ser man ju bara. Och har man vattuskräck, då ska man inte vara i Thailand just nu. Och här har en familj flyttat ut och kampat på trottoaren. Savarikap! Faktiskt lite spännande. Som sagt var, just nu är det en jävla fördel att vara en barfota snubbe som jag är. Riktigt skönt att slippa ha skor på sig faktiskt. Som flapprar och klapprar. Water, water! Lord, water! Water! Oh! Oh! Oh no no! Men no! Alive! No no no! No! Oh, no. Fish! Oh! Oh! Oh. Paduk! Paduk! Innan ni kan man inte... Fittuk! Fittuk! Säbo! Jag vet inte. De skulle fan tvångsmata mig med öl och laukau. Laukau är thailändsk vodka kan man säga. Och de pratade thailändska med mig som fan hela tiden. Och jag var tvungen att prata med. Jag pratade thailändska så jag blev precis genomsvettig. Jävligt snälla var de. Tur att jag var nykterist, annars hade jag varit knölfull vid det här laget. Nu ska vi se om vi kan hitta någonting att äta någonstans. Det var det kapp. Massa vägar här kors och tvärs. Och jag vet inte fan. Jag ska gå. Nu är jag vilse i Bangkok igen. Vimsar och virrar. Och jag har bara aning om ungefär vad jag är. Men vad jag gör här, det har jag ingen aning om. Men nu tror jag är på rätt väg. Det där är nog bron som lyser där borta. Den här bron som man ska gå över nu är riktigt jävla häftig. Och överallt på alla broar står det bilar parkerade för att undkomma vattnet.
faktiskt ganska likt en svensk snöstorm på det sättet att infrastrukturen slås ut mer eller mindre. Snurrar jag omkring så trött i tomt ingenting. En röst på en skiva som alla hör, det kan väl inte jag råka.